Det här, det är alltså mina kända döttre. Och femme, det betyder faktiskt kvinna på fransk. Femme. Fanny. Är det ett kvinnligt könsorgan på engelsk? Fanny. Ja. Jag ska ta någon öl med Kurt. Och efterpå så skulle Kurt cykla hem. Och det var då det blev påkört. Och Kurt dödade och du hamnade i rullstol. Ja. Alltså vi är ju bägge efterlatta. Hej du. Bästkompisen min är död och det är min fel och det är det ingen som vet. Du har kommit till Circle K Porsgrunn så jag tror kanske du har ringt fel. Sorry. Det måste ju vara en helt ny rörelse och bli känd med sig själv på nytt. Jag märker inte så mycket skillnad. Satt ni på rava förr då? Kan du komma fram egentligen? Det är väldigt flaut att du står bak där. Ser ut som en blotter. Jag har faktiskt läst att bussen bara kör förbi när den ser mig. Nej, nu är det faktiskt du som diskriminerar busschauffören. Okej. Okay. Mm. Hallå? Hallå? Det kan ju alltid ske mirakler då. Nej. Vet du aldrig helt säkert då? Jo. Okej. Okay.